sport för och av kvinnor och transpersoner. Det är så himla himla kul. Man blir stark och fastnar inte riktigt. Så det är ju inte bara en idrott, det är en rörelse. Det är en identitet. Vi är ju Sveriges snällaste lag. Vi kanske inte gör de hårdaste hitsen, men fan, vi har ju roligt. Hur har det gått då? Det har ju gått ganska dåligt. Vi har blivit smädade totalt. Sun City Rollers är ganska superdåliga jämfört med resten av Sverige. Det är lite tärande att aldrig få vinna. Alltså jag klarar inte. Man är ju van sig också. Man har ju lärt sig att nu spelar den här sporten för att det är kul. Ja, men ja, det ska det ju vara. Det ska det fortfarande vara. Men vill vi också alltid vara det laget som förlorar med 300 poäng? Bra! Jävla bra! Och med tanke på hur nära linjen alla de här är det en ganska bra idé att vänta. Men du gillar inte champagne! Vad tänker du vin då? Jag tänkte fråga dig om du vill bli min. Hur långt kan man komma utvecklingsmässigt och resultatmässigt utan att det hotar den fina stämningen som är liksom en grundbyggsten i Sun City Rollers? Du säger ju ändå någonting att vi har fortsatt fast vi inte har vunnit på pappret. Nu tar vi våra gemensamma krafter och bara försöker ta oss över den här tröskeln. Ingen annan kommer ju göra det jobbet åt mig. Om vi kan spela när vi har 10 spelare, vad vi kan göra när vi har 17. 'Cause I'm on fucking